Södertälje med en befolkning runt 100 000 människor blir en arena för en konflikt mellan två av stadens kriminella falanger. De inblandade har aktivt letat efter varandra. Efter flera dåd på kort tid fick lokalpolisen nationell förstärkning i en särskild insats. Polisens arbete har lett till frihetsberövanden i gängkrigets båda läger. Trots det fortsätter dåden. De inblandade i konflikten har beskrivits som särskilt motiverade. I början av 2022 så går startskottet för en av, om inte det mest intensiva och dödliga gängkrig som Sverige någonsin har skådat. 8 mord och 9 mordförsök på 13 månader. Samtidigt som polisen uppger att de har stoppat minst 4 mord och flera mordförsök. Enligt uppgifter har konflikten tvingat vissa områden och orter i Södertälje att välja sida med reservation för enstaka individer. Enligt den rapporten står bland annat Ronna, Hovsjö, Fornhöjden och Västergård med varandra under det som kallas Ronna-falangen. Medan Blombacka, Saltskog, Lina, Hage med mera är på motståndarsidan. De senare anses ha fått assistans utifrån från bland annat det så kallade nya Östberga-nätverket och personer kopplade till Märsta-nätverket. Den fullständigt brutala och iskalla gängavrättningen i dagsljus som sker 22 februari 2022 och som fångades på övervakningskamera är mordet som får majoriteten av Södertälje att hålla andan och stanna inomhus det närmaste året. För händelserna som följer detta har sällan skådats tidigare. Klockan 17.21 på tisdagskvällen inkom det larmsamtal om skottlossning vid Gillestigen i Södertälje den 22 februari 2022. En man har hittats skottskadad i en bil på en parkeringsplats, skjuten med flera skott. Det finns ett stort antal skotthål i rutan på förarplatsen och det 23-åriga offret dör av sina skador. Dödsoffret visar sig vara 23-åriga L från Södertälje-nätverket och den så kallade Ronna-falangen. Det visar sig att mordet har fångats på film. Detta mord anses vara startskottet för den otroligt råa och hänsynslösa våga våld som följer Södertälje ett år framåt. Enligt uppgifter hade L under de senaste åren klättrat i hierarkin i Södertäljes kriminella miljöer och var en utpekad ledargestalt i Ronna-falangen. 2018 var han misstänkt för ett mordförsök på en 16-åring och en 17-åring och mordförsöket ägde rum i Lina Hage den 23 januari 2018. Och den 23 februari 2018 häktades han i sin frånvaro och blev internationellt efterlyst. Han häktades som misstänkt för mordförsök och grovt vapenbrott i samband med skjutningen mot de två ungdomarna och dessutom som misstänkt för människorov och misshandel vid två andra tillfällen i januari och februari 2018. Han var även misstänkt för att vara inblandad i mordet på E 2016. E:s två morbröder blev tidigare ihjälskjutna i dubbelmordet i Södertälje på spelklubben Oasen den 1 juli 2010. 18-åriga E ska enligt uppgifter ha uttryckt att han var ute för att hämnas. 18-åringen sköts ihjäl i sin bil vid 02.30-tiden natten mot söndag den 10 april 2016 på parkeringsuppfarten till familjens hus i ett villaområde i Södertälje. L blev aldrig åtalad för mordförsöken på ungdomarna 2018 och det är oklart om han någonsin blivit gripen. Sannolikt verkar det som han har avförts från misstankarna. 9 tomhylsor och 3 kulor hittas på platsen där L mördades. 8 skotthål syns i bilrutan vid förarsätet och L har träffats med totalt 7 skott med ingångshål från vänster sida då han satt på förarplatsen där bland annat ett har gått igenom huvudet. 2 personer väntade i bilen i närmare 5 timmar innan måltavlan L dök upp. När L gick mot sin bil hoppade en okänd gärningsman ur en parkerad bil och sprang bort mot L. Gärningsmannen var mörkklädd och sprang fram till förarsidan och avlossade 9 skott mot förarplatsen. Flyktbilen framfördes av en annan okänd person mot utfarten vid brottsplatsen och plockade upp skytten. Bilen försvann sedan vänsterut på Robert Anbergs väg i riktning mot Gamla Strängnäsvägen.
Under nästkommande natt, 23 februari, klockan 02.18 på natten inkom larm om en bilbrand i Tveta som visade sig vara flyktbilen. I bilens närhet samt i bilens bagageutrymme hittades klorinflaskor som hade inköpts från Biltema som används för att förstöra bevisning och DNA. Vid undersökning av platsen och närområdet anträffades en gömd pistol. Pistolen byttes ut mot en replika och platsen sattes under bevakning av polisen. Den 24 februari klockan 20.05, 5 över 8 på kvällen, greps P och M vid fyndplatsen i Tveta. P iakttogs när han befann sig i diket där vapnet låg gömt. Den utplacerade replikan anträffades i den bil som M och P färdades i när de greps. Senare åtalas tre män efter mordet på 23-åriga L, men ingen av dem för själva mordet då bevisen inte höll, då den huvudmisstänkte som ansågs tillhöra närstadsnätverket åtalades för bland annat grovt vapenbrott och grovt skyddande av brottsling. De två andra männen åtalades för medhjälp till grovt skyddande av brottsling samt försök till grovt vapenbrott. Den huvudmisstänkte P dömdes till fängelse i 2 år och 6 månader för skyddande av brottsling, grovt brott samt försök till grovt vapenbrott. Den andra mannen M, som greps tillsammans med mannen efter de plockade upp det gömda vapnet, dömdes till fängelse i 1 år för medhjälp till försök till grovt vapenbrott samt dopningsbrott. 10 april 2022. Polisen larmades om skottlossning i Rosenlund i närheten av Södertälje kyrkogård strax efter midnatt. Där på plats hittar polisen inga målsäganden eller gärningsmän, men senare, vid klockan 8-tiden på söndagsmorgonen, hittades en avliden man i en trädgård på en villatomt av ägaren till huset. Han har skjutits i huvudet. Dödsoffret är en 21-årig man, Mattias. Han är lillebror till E. Han besökte sin storebrors grav som sköts ihjäl exakt 6 år tidigare, den 10 april 2016. 21-åringen besökte graven som han alltid brukade göra på årsdagen med en kompis när mördarna dök upp och sköt honom när han försökte fly. Det framgår i förundersökningsprotokoll från mordet på L att dödsoffret Mattias och hans vän Gabriel innan mordet har kontakt med och träffar ledaren Herman och andra från nya Östberga-nätverket samt de andra männen som fälldes för brott gällande mordet på L. Mattias stannas bland annat färdandes i bil tillsammans med Herman och andra kopplade till Östberga och Märsta-nätverket. En hypotes är att Mattias tillsammans med Gabriel har varit delaktig i planeringen av mordet på L, som ansågs vara den som låg bakom mordet på hans storebror 2016. Så bägge morden som sker inom bara ett par veckor ska alltså enligt denna teori vara direkta hämndaktioner. 26 april 2022. Flera skott avlossades mot en bilfirma under natten. Ingen person skadades fysiskt av skottlossningen. 1 maj 2022. Skjutning utan rapporterade personskador runt Ekortsvägen i Södertälje. 5 maj 2022. Runt 23.30-tiden på kvällen inträffade en skottlossning i ett bostadsområde i Blombacka. Runt 23.30-tiden på kvällen inträffade en skottlossning i ett bostadsområde i Blombacka. Väl på plats kunde polisen konstatera att skottlossning skett mot en husfasad. Ingen person rapporterade skadad i samband med händelsen. 16 maj 2022. Klockan 02.40. Natten mot måndag. Fick polisen in samtal om skottlossning i Brunnsäng i Södertälje. Enligt uppgifter besköts en 20-årig man från Botkyrka när han satt i sin bil och körde i Brunnsäng i Södertälje. Mannen klarade sig oskadd men hans bil hade fått skottskador. 10 juni 2022. Polisen får larm om skottlossning i stadsdelen Blombacka i Södertälje tidigt på fredagsmorgonen vid klockan 04.33. Skottlossningen skedde mitt bland bostäder utanför ett flerfamiljshus på Getingstigen i Blombacka. På platsen vid en lekplats nära en förskola i området hittas en 20-årig man död, skjuten med flera skott. En månad tidigare skedde en skottlossning i samma område, men då skadades ingen av skotten.
Dödsoffret är tidigare nämnda 20-åriga Gabriel som mördades i närheten av sin bostad och han finns med i polisens underrättelsematerial. Enligt dessa uppgifter ska samma Gabriel varit vän med mördaren Mattias, bedrivit försäljning av narkotika i stadsdelarna Blombacka och Brunnsäng. Han och Mattias var misstänkta för att vara inblandade i mordet på L. 16 juli 2022, klockan 00.04, natten mot lördag, kom larmet om skottlossning i Hovsjö i Södertälje. Skjutningen har skett på en parkering vid en skola och offret är en 18-årig man. Han var allvarligt skadad, men läget stabiliserades senare och han överlevde mordförsöket. Enligt uppgifter sköts han med 4 skott som bland annat träffade magen och ena lungan strax efter han gick ut för att träffa vänner när incidenten inträffade. 9 september 2022. Det kommer larm om skottlossning på fredags eftermiddagen på Simmarvägen i Geneta i Södertälje. En man kom kördes i sin bil i ett villaområde på väg hem när en gärningsman på elsparkcykel dyker upp och börjar skjuta mot mannen i bilen. Bilen besköts med flera skott i både sidorutan och på den bakre rutan. Offret jagades av mannen på elsparkcykel. Gärningsmannen ska ha fortsatt skjuta mot bilen efter den kört vidare och bilfärden avslutades slutligen på en uppfart i villaområdet. Offret, en 50-årig man, träffas av minst ett skott och fördes till sjukhus. Offret fick relativt lindriga skottskador och överlevde mordförsöket. Offret, den 50-åriga mannen som skottskadades, greps själv för anstiftan till mord 2021 men släpptes i brist på bevis. Polisen misstänkte att en infekterad relationskonflikt låg bakom mordet. Det mordet skedde 24 maj 2021 i stadsdelen Geneta i Södertälje vid klockan 11.05 på måndagsförmiddagen. Enligt uppgifter så var offret en 39-årig man utanför ett gym på Vasa handelsplats och då sköt mördaren först offret i benet. Och när han föll till marken avlossade skytten sitt vapen igen medan offret försökte skydda sig med händerna. Kulan träffade i halsen. Gärningsmannen stoppade sedan pistolen i byxlinningen och sprang därifrån. Dödsoffret då, 39-åriga N, har enligt äldre polisutredningar haft anknytning till det kriminella Södertälje-nätverket. En hypotes var att han hade fallit offer för en maktkamp i den undre världen där en konkurrerande falang slagit till eftersom fienderna sett som försvagade. Men det mesta tyder på att det handlar om en infekterad relationskonflikt. 3 personer anhölls skäligen misstänkta för anstiftan till mordet men släpptes efter beslut av åklagaren som ansåg att bevisningen mot dem var alltför svag för att övertyga tingsrätten om att häkta dem. En person, enligt uppgifter 50-åringen, ska ha sökt upp 39-åringen än utanför dennes bostad innan mordet och slagsmål uppstod. Flera förhandlingar ska också enligt uppgifter ha hållits för att lösa relationskonflikten där såväl den mördade 30-åringen än som den nu skottskadade 50-åriga mannen som var misstänkt för att anstiftan ska ha deltagit. Men det gick inte. Några veckor senare sköts 39-åringen än till döds. 23 september 2022. Vid klockan 19.40 på fredagskvällen fick polisen larm om skottlossning vid Barrtorpsvägen i Saltskog i Södertälje. En okänd gärningsman avlossade ett stort antal skott mot en ung man som träffades med flera skott bland annat i bröstet. Allaktivitetshuset samt 4 bilar träffades även av flera skott på brottsplatsen. Kort efter händelsen kom en skottskadad 22-årig man in på Södertälje sjukhus. Enligt uppgifter var den skjutne mannen välkänd inom Södertälje-nätverket. 22-åringen blev allvarligt skadad men överlever. I april 2019 var den skjutna 22-åringen en av 2 som utförde en mycket grov och uppmärksammad misshandel på Södertälje central. Och misshandeln filmades av övervakningskameror. Offret då fick bland annat ta emot sparken mot huvudet när han låg ner på marken. 22-åringen dömdes till 2 års fängelse för det. 28 september 2022. På onsdagskvällen strax efter klockan 21.00 får polisen larm om att flera skott avlossats i närheten av en pizzeria nära Ronna centrum i Södertälje. Men när de kommer till platsen hittar de ingen skadad person.
Enligt vittnen har en maskerad person sett sig röra i området strax innan skjutningen. Sedan ska två personer iakttagit då de lämnade platsen på moped. Kort därefter informeras de om att en skadad 25-årig man dykt upp på sjukhus. Han kördes till sjukhus av en privatperson. Hans skador var inte livshotande då enligt uppgifter han blev skjuten i benet. Enligt vissa uppgifter innan mannen sköt ska han ha blivit tillfrågad flera gånger om han var från Ronneområdet. Efter det ska tre skott ha avlossats och två personer ska ha försvunnit på moped. 30 september 2022. Klockan 19.13 på fredagskvällen får polisen larm om en skadad person utomhus. Det har skett en skottlossning i Ronna i Södertälje, precis utanför Rösberga förskolecenter. En 19-årig man skjutits med flera skott i bröstet. Han avlider av sina skador. Fyra unga män i tonårsåldern begärdes häktade senare som misstänkta för mordet på 19-åringen i Ronna. En av dem är lillebror till L som mördades i februari 2022. En frisläpptes men tre andra häktades på sannolika skäl misstänkta för mord och grovt vapenbrott. Sedan släpps två av de tre häktade tonåringarna på fri fot. En 18-åring sitter fortfarande häktad för mordet på 19-åringen den 30 september. Polisen vet att risken för hämnddåd är överhängande. Och i en kraftsamling skickar man alla resurser som kan avvaras till Ronna. Utposterade på olika platser i stadsdelen står tungt beväpnade piketpoliser, motorcykelpoliser, radiobilar med blåljus påslagna. I luften flyger en drönare som blinkar blått i kvällsmörkret. Sammanlagt är 7 polisenheter på plats på en liten yta. Det är en styrkedemonstration från polisen. Syftet är tydligt att avskräcka från ytterligare dåd. Strategin fungerar inte. 1 oktober 2022. Efter 7:30 på lördagskvällen så kommer larm igen om skottlossning i Ronna i Södertälje. Vittnen har hört automateld. När polisen kort därefter kommer till platsen när en busshållsplats så hittar de en 41-årig man ihjälskjuten med flera skott. En ensam gärningsman på elcykel som lämnar platsen fångades på bild. Med personer jagandes efter sig cyklar gärningsmannen från brottsplatsen och försvinner. Polisens drönare missar honom med 14 sekunder. Vapnet var så kraftigt att minst ett skott färdades cirka 200 meter bort och träffade bensinstationen Golf på Robert Anbergs väg. Skottet träffade bensinstationens fasad bara några meter från personalens arbetsplats och kaoset fångades på övervakningsfilm. Dödsoffret, den 41-åriga mannen, har inga som helst kända kopplingar till kriminalitet och anses helt oskyldig. Enligt uppgifter promenerade 41-åringen tillsammans med en vän längs Enhörnaleden på väg till sina vänner och när de når busshållsplatsen som ligger mitt emot Ronnaskolans gymnastiksal dyker plötsligt en maskerad gärningsman på elcykel upp. Den maskerade mannen tar fram ett vapen och riktar det mot 41-åringen och avlossar. 41-åringen avlider och tros ha skjutits av misstag och att en annan person var den tilltänkta måltavlan. Efter skjutningen lämnar mördaren platsen i riktning mot Lina och fångas upp av närliggande kamera. Och kort därefter hittas den misstänkte mördarens elcykel i stadsdelen Lina Hage. Bara dagar efter mordet greps och häktades en ung man som kallas Guldish. Guldish på min nacke, jag snackar ingen kedja. Guldish. Guldish på min nacke, jag snackar ingen kedja. Och är medborgare i Afghanistan, bosatt i Hägersten och känd av polisen sedan tidigare. Enligt uppgifter ska hans ålder, 17 år, inte stämma överens med vad han uppgav när han kom till Sverige från Afghanistan som ensamkommande flyktingbarn. Under sin tid i Sverige ska han ha blivit dömd för en rad brott och i ett tidigare ärende har han själv uppgett sig vara 2 år äldre än hans officiella ålder. Polisen genomför en åldersbestämning i samband med mordutredningen och skulle det stämma överens med hans tidigare uttalande om sin ålder kan påföljden bli ett betydligt strängare straff. I ett PM från polisen från 2021 står det att den misstänkte skytten
bedöms vara en utförare av våldsbrott i den konstellation av kriminella som ligger i konflikt med Södertälje-nätverket. De orden skrevs efter han hade gripits på Arlanda efter flera månader på rymmen. Den misstänkte tonåringen misstänktes då för mordförsök och grovt olaga hot efter att en handgranat kastades in i ett radhus i Södertälje. I huset bodde en man som enligt polisen ingår i den inre kärnan av Ronna-falangen. Han var inte hemma vid tidpunkten. Det var däremot hans föräldrar som låg och sov. De klarade sig oskadda i explosionen. Efter dådet hittades Guldish, den unga afghanska mannens DNA, på handgranatens greppe. Han nekade till all inblandning och i slutändan lades förundersökningen ned med motiveringen att det inte går att bevisa att den eller de som varit misstänkta har gjort sig skyldiga till brott. 6 oktober 2022. Polisen larmades klockan 18.15 på torsdagskvällen om skottlossning i stadsdelen Saltskog i Södertälje. Maskerade män på mopeder började skjuta med automatvapen på en innergård på Myntstigen och några gärningsmän som flyr brottsplatsen fångades på video av flera vittnen direkt efter skottlossningen. 2 unga män har träffats av skotten och när polisen kommer fram hittades en 19-årig man livlös på innergården, skjuten med minst 2 skott i överkroppen. Och han konstaterades död direkt på platsen. Även en 16-årig pojke har skjutits med flera skott och förs till sjukhus med mycket allvarliga skottskador. Flera män kopplade till Ronna-falangen häktades för brottet. 24 oktober 2022. Polisen fick in larmet klockan 01.13 natten mot måndag om en skottskadad person i Hovsjö i Södertälje. Det ska röra sig om en 18-årig man som inte blev allvarligt skottskadad och den troliga brottsplatsen är en källare i ett bostadshus. 30 oktober 2022. Polisen larmades under söndags eftermiddagen till området efter samtal om skottlossning vid en golfbana. En polisinsats ledde till att 3 misstänkta gärningsmän kunde gripas. 18 november 2022. Polisen hindrade sannolikt en leverans av ett automatvapen till en av de stridande falangerna i Södertälje när man på tisdagskvällen stoppade en bil och grep 4 personer. Senare under fredagen häktades alla 4 misstänkta för grovt vapenbrott. 23 november 2022. På onsdagskvällen vid 20-tiden kommer det ett larm om en misstänkt skottlossning i Hagaberg i Södertälje. Ett par polispatruller kunde timmar senare konstatera att det skett en skottlossning i ett skogsområde samt att det fanns ett skotthål i en av vägens trafikskyltar i närheten av Höglandsvägen. 27 november 2022. Den 27 november mördades modellen Tiago, 20 år gammal i Portugal, när han försökte skydda en vän enligt polisen i Portugal. Enligt polisen ska Tiago ha umgåtts med några vänner när 2 män, 27 och 39 år gamla, närmade sig dem på en parkeringsplats i hamnstaden. Männen visade upp ett foto på en person som de påstod hade stulit ett bankkort från dem. De hotade därefter en person i gruppen om att de skulle kidnappa denna, om denna inte hjälpte dem att hitta personen på fotot. Därefter ska de ha tvingat in personen i en bil, samtidigt som Tiago ska ha försökt stoppa dem. I samband med det misstänks 27-åriga MT ha knivhuggit honom. Den misstänkta duon lämnade sedan platsen med den kidnappade personen i bilen. De återvände senare och släppte av personen på samma plats. Tiago fördes till sjukhus men dog av sina skador. 27-åringen MT pekar polisen ut som en figur inom Ronna-falangen. Han häktades i sin frånvaro den 1 december för synnerligen grovt narkotikabrott i Sverige när han befann sig i Portugal. Men han blev kvar i portugisiskt häkte misstänkt för mordet på modellen Tiago. 4 december 2022. Polisen fick larmet om skottlossning klockan 19.39 på söndagskvällen i Västra Blombacka i Södertälje. Flera personer befann sig på platsen vid en port när flera skott avlossades.
Vid en portuppgång till en bostad på Humlestigen hittades en ung man skjuten i bostadsområdet Blombacka. I närheten har flera skottlossningar ägt rum tidigare. Enligt uppgifter ska skottlossningen skett inne i en port utanför en av lägenheterna. Och det 25-åriga offret var skriven på en annan adress i Södertälje men befann sig på den aktuella platsen med vänner. Dödsoffret 25-åriga G ansågs tillhöra Saltskog, Linasidan eller Falangen då han var mycket nära vän med bland annat utpekade ledaren S. Ronna ligger bakom attacken. Han dömdes 2019 för försök till utpressning till 4 månaders fängelse. Enligt uppgifter var 25-åringen på besök när mördarna plötsligt dök upp och sköt honom och 25-åringen hittades i en trappuppgång och avled av skadorna. 3 personer, 18, 19 och 20 år gamla, greps senare misstänkta för inblandning i mordet. Runt samma tid grips 2 gängkriminella män från Södertälje-nätverket i Malmö och häktas för grovt narkotikabrott. 4 februari 2023. En 18-årig man ska bli skjuten i kinden på lördagskvällen på Åsbovägen i Brunnsäng i Södertälje. Han tog sig själv in och sökte vård men hade lindriga skador. 3 personer med gängkopplingar till Ronna-falangen ska ha blivit anhållna misstänkta för mordförsök men släpps sedan på fri fot efter beslut av åklagaren. 18-åringen som sköts vill alltjämt inte medverka i utredningen. 7 mars 2023. Polis och ambulans larmades vid klockan 00.58 natten till tisdag till en adress i Visättra i Flemingsberg med anledning av en anmäld skottlossning. In i en lägenhet hittades en man som hade blivit skjuten med flera skott och som dödsförklarades direkt på platsen. Inne i lägenheten befann sig flera personer, däribland ett barn under 10 år. Enligt vissa uppgifter var den mördade mannen på besök hos mamman till hans barn och även barnet befann sig i lägenheten. Mannen ska ha skjutits i porten till flerfamiljshuset och sedan tagit sig in i lägenheten där han hittades av polis. Dödsoffret är 30-åriga C. Han var kusin till mördade L som sköts ihjäl 22 februari 2022 som startade hela konflikten. Polisen såg enligt uppgifter 30-åriga C som en operativ person i Södertälje-nätverket och han har länge funnits med som utpekad gängkriminell. Polisen beskriver nätverket han ingår i som släktbaserade strukturer och sammansatta grupper med en hierarki sinsemellan och inom grupperingarna. C, 30-åringen som sköts ihjäl, hade ett långt straffregister och har flera fängelsedomar bakom sig för bland annat rån, utpressning och olaga hot. Ett olaga hot bedömdes av rätten som synnerligen hänsynslöst då ett militärt automatvapen användes och åtskilliga skott avlossades. Detta är enligt våran kännedom vad som har hänt hittills i Södertälje fram tills att videon spelades in. Med många från bägge sidor häktade för olika grova brott så kan bara tiden utvisa om denna extremt våldsamma konflikt kommer trappas ner eller bara bli värre. Vad tror ni utvecklingen kommer vara? Skriv i kommentarsfältet. Vill ni att vi följer Södertälje intensivt i framtiden och även följer upp när mer förundersökningsprotokoll kommer upp för de olika morden och mordförsöken som har skett hittills? Skriv det i kommentarerna. Glöm inte att gilla den här videon då det hjälper oss otroligt mycket och även när ni kommenterar. Samt prenumerera på kanalen och sätt på notiser för det hjälper oss också otroligt mycket. Vilka andra konflikter eller fall eller andra saker vi inte har tagit upp tidigare vill ni att vi tar upp i framtiden? Skriv det i kommentarerna. Och om ni vill ha 24/7 uppdateringar konstant om gängbrottslighet, skjutningar, glöm inte att följa oss på Crime Sweden Investigators på Instagram